Ja, det här är ett helt nytt territorium för mig, så att det är ju lite nervöst sådär. Men jag är alltid nervös innan jag går på scenen och sånt där. Och jag har hållit på med det i 10 år nu, så att jag blir fortfarande nervös. Men för mig är nervositet bra, så att det betyder att jag är fokuserad. Jag har tagit lite lektioner innan jag åkte hit, för jag var totalt grön. Jag hade inte spelat alls överhuvudtaget. Men vi har haft en jättebra lärare, så att jag har nog lärt mig en del i alla fall. Så att jag känner mig lugn. Min första träningsturnering vi gjorde vann jag. Och då spelade jag mot lite proffs och sådär. Så att det är väl bra. Jag visste inte vad jag gjorde i och för sig, men jag var väldigt lycklig. Vad kommer du köra för taktik? Jag har faktiskt ingen taktik sådär. Utan försöka ha tålamod. Jag tror att det är det allra viktigaste. Jag kommer att möta bland annat Bert och Jessica Folke här av kändisarna. Vad tror du om dem? Jessica har faktiskt spelat lite mot i Stockholm när vi har tränat. Men Bert har jag inte spelat mot överhuvudtaget. Men jag har faktiskt fått höra på omvägar att han inte har spelat särskilt mycket. Så att, ja, fast jag tror att han kommer vara jättesvår att spela mot, ärligt talat. Jag tror att han kommer prata väldigt mycket och på det sättet psyka alla andra. Och i och med att han inte har spelat särskilt mycket så är det rätt svårt att läsa av honom. Vet du vad all in betyder? Absolut. Det är ju alla marker in och det är då man sätter sin turneringsframtid på spel, så att allting kan ju hända då. Är det något vi kommer att se första omgången? Inte första handen i alla fall, men ni kommer nog få se det under mitt spel i alla fall.